På riktigt, Tobbe, den här showen, Syriansk Game Show, varför tackade vi ja till den? Jag vet inte, jag har redan ångrat mig och jag har liksom haft sömnlösa nätter. Men en Syriansk Game Show, vad har det med oss att göra? Vad är en Syrien? Jag vet inte, det känns väldigt oklart. Men andra sidan, Omid är en väldigt oklar människa. Showen känns väldigt oklart. Man ska aldrig tacka ja till någonting som Omid frågar. Nej, man ska inte göra det, men jag tycker synd om honom. Så hallå! Jag känner väl att... Alltså, jag sitter här.